vettu. Þú erum kallar pönnist. Það spyrir pönnist í hálsinn. Såg hur det går då? Ja. Sveit bra. Flott film. Ja, det blir fin film. Jag hoppar om det, ja. Ja. Här och änden! Kör det 2 gånger genom den där kanske. Ja, in på dem ska vi inte där. Du får en dag. Ha? Långt, det är långt om att...
mellom minne og så sladder bortenfor. Ja, ja.